Nu är vi inne på video 2 där Peter vill ändra på mig. Ja. Vi leker kompisfrågeleken och svarar på lite olika frågor som jag har framför oss här. Mm. Och jag ska försöka lista ut vad Peter skulle vilja ändra på om mig. Mm. Jag har kommit på något. Du har kommit på något. Ja. Jag tror att du vill att jag ska sluta vara deprimerad. Oj då. Eller alltså må bra. Ja. Ja. Ja, det är bra. Ja. Men? Jag tänkte mycket simplare än så. Ja. Jag tänkte att, ja, men att du skulle få lite bättre ork att spela länge tv-spel. Ja, det är sant. Jag har nästan inget tålamod alls. Men det gäller nästan allt jag gör. Mm. Det är helt otroligt. Vi har suttit och gjort Dungeons & Dragons karaktärer och det är ett under att jag orkade så länge. Jaha. För jag kan inte göra samma sak speciellt länge om det inte är något jag bara sugs in i. Nej. Något kreativt som att skriva eller pärlplattor. Hur går det med pärlplattorna? Jättebra. Jag har gjort Iggy Koopa. Jag har gjort Birdo med självlysande pärlplattor. Jag har även gjort en Mega Man som har gult och rosa. Sen har jag även gjort en svamp, en fireflower och en stjärna, Starman. Wow. Som i Mario 3 fast med färg. Okej, okay, nästa fråga. Det är jag som ska fråga dig. Ja. Vilken var den första personen du kysste? Och då ska du gissa först. Mm. Och nu pratar vi kyss som är så här romantisk. För det är klart man, oj, måste vi det? Ja, jag tänker att alltså, man gick ju ut och pussade folk hela... Jag pussade min mormor på handen när jag var liten. Hela tiden, för jag ansåg att det var artigt. När hon var förkyld så tyckte hon, gör inte det, för det är inte sanitärt. Mm. Och jag försökte bara dra till med hennes tvångspussa på den. Den första du kysste romantiskt. Mm. Jag drar till med någonting kicky. Nej, det var långt tidigare. Ja. Det var min första flickvän. Mm. Och det var i högstadiet. Och hon hette... Det vill jag inte säga. Nej. Nej. Beatrice. Ja, precis. Yes. Beatrice. Okej, okay, vad är någonting du gjorde som barn som dina föräldrar inte visste om? Och jag ska gissa på vad ditt svar är där. Alltså om man som förälder inte inser det så är man ju väldigt naiv. Men ja. Jag tänker att någonting du gjorde som barn som föräldrar inte visste om. Har du kommit på något? Nej, okay. Jag gjorde så mycket. Ja. Kanske var det som var grejen. Du gjorde ingenting och föräldrarna visste inte om det. De men precis. Jag går och leker på rummet och så satt du mitt i rummet och stirrade in i väggen. Och så hade du spelat in ljud av lek som du spelade upp på en bandspelare och så satt du bara där. Mm. Det är fest. Det är Valborg. Det är Valborg. Fullborg. Valborg är ett fint namn. Det är ett tjejnamn. Det är Valborg. Är det? Ja. Det är Valborg som står ute och skriker. Ja, visst, jag har kommit på någonting. Men... Okej. Okay. Du sopade in damm under mattan. Att när du städade så städade du inte egentligen utan du bara sopa in allt under mattan. Det gjorde jag. Städade? Ja, just det. Jag gick upp i natt. För att kolla på porrfilm på TV1000. Hade ni TV1000 eller var det kodat? Vi hade TV1000, det var inte kodat. Okay. Mm. Jag kan säga vad jag gjorde. Jag satt och kollade på skräckfilm. Min bror visste det, för det var han som visade skräckfilmen för mig. Okej, okay. Vilken är din favoritfärg? Är det till mig? Ja. Men svårt. Mm-hmm. Vad är min favoritfärg? Svart! Nej! Rosa. Ja, och din är svart eller blått? Grönt, svart. Svart är det. Ja, det är det. Okej, okay, vilken är Peters favoritårstid? Ja du, jag gissar på hösten. Jag har övergångarna sommar till höst och vår till sommar. Mm.
Det är mina favoriter. Ja. Sen så hatar jag allt annat. Vad är din typ av restaurang? Min favoritrestaurang? Ja. Oj, bra fråga. Alltså jag äter så sällan på restaurang. Där de har billig mat. Det är faktiskt ett ställe vi käkar på ibland. Ja, är det Jonsborg? Det är Jonsborg. Ja. Ja. Räknas det som, det är ingen restaurang riktigt. Det är typ ett gatukök. Gatukök. Coca-Cola. Men om man ska räkna restauranger så skulle jag väl säga Andrum. Ah, okay. Fast jag äter ju aldrig där. Okej, okay, det här är sista frågan och den är till dig. Vilken är den knäppaste och knasigaste och tokigaste drömmen du någonsin har haft? Ja, för det kommer man verkligen ihåg. Nej, okej. Okay. Scrolla ner och se om det finns någon bättre. Nej. Den där var ganska kul. Den som var nedanför The Dumbest... Ja. Aha. Okej, okay, säg den då. Okej. Finns det en knäpp, ett knasigt åstadkommande? Vad säger man? En knasig bragd? Vad säger man? Accomplishment? Är det något du har åstadkommit som är knäppt som du i hemlighet är stolt över? Vilken bra fråga. Sjukt bra. Ja. Väldigt precis. Väldigt fint formulerad också. Ja. Nej, vi tar en annan. Okej, om du kunde byta liv med någon, vem skulle det vara? Beatrice. Vad tycker ni om min nya tröja? Köpte den på Weekday. 250 kronor, ja! Det var faktiskt herrmodell. De hade visst flyttat om. Ja. Inte för att jag bryr mig speciellt hårt. Nej, men vi blev så glada. Man ser extremt maskulin, det ser man ju klart och tydligt. Det var ju det att vi blev glada för att det fanns i XL. Och så bara, ja, en dammodell i XL! Ja, ja, fuck det, heller. Nej, men det finns ju inga damer som är storväxta. Nej. Nej. Tjejer kan inte ens vara i large. Nej. Det är okvinnligt. Mm. En tjej kan inte ha större fötter än storlek 41. En tjej kan typ inte väga mer än 70 kilo. För då är hon typ äcklig. 70? Ja, alltså, ja, men det är typ om hon bär på någon som väger 60 kilo. Ja, det är klart. Alltså tjejer kan inte väga mer än 5-10 kilo. Typ. Annars är de typ tjocka och äckliga. Killar ska typ ha magrutor och typ så här. Dubbelhaka, vill jag få säga. Alltså, det är typ det senaste. Ja, precis. Jag menade en dubbelhaka på mitten. Så den ska se ut som stormen. Och de ska prata så här. Jag är Stålmannen. Tack för att ni tittar. Ni är söta, fina, underbara, fantastiska. Ni får gärna skriva en snällsning. Om det är någon som ni vill snälsa någonting till. Och fortsätt kolla. Hejdå!